När jag blandar drinkar så letar jag alltid efter ett djup i smakerna. Det kan vara en krydda, en särskild frukt eller för den delen ett starkvin. Sherry är just det. Ett starkvin alltså som har sitt ursprung och ursprungsskydd kring Jerez i sydvästra Spanien. Smaken skiljer sig åt mellan stilarna och i en rad avsnitt här nu på kanalen så kommer jag att prata om och blanda drinkar på Fino, Amontillado, Oloroso, Palo Cortado och Pedro Ximénez för att nämna några. Sherryn jag använder i den här serien kommer från familjeföretaget González Bias som producerar vin i Jerez i 50 generationen nu. Och i det här avsnittet så kommer jag visa vad man kan göra med deras nektar Pedro Ximénez. Så PX, när man pratar om det så refererar man till druvan Pedro Ximénez som är grunden till de här PX-vinerna. Och till smaken så är det här liksom väldigt russindrivet och det kan nästan gå lite åt så här sirapshållet typ. Och de här vinerna är ofta, om inte nästan alltid, söta. Och det beror på att man torkar druvorna för att koncentrera musten innan de vinifieras. Och när man jäser dem så jäser man dem inte lika högt som andra viner. Det är typ 5% brukar vara ganska vanligt, just för att behålla en hög sötma då i vinet egentligen. För jäser man längre så hinner jästen då äta upp mer socker och då producerar en högre alkoholhalt och vinet blir av torrare karaktär helt enkelt. Så det är så man gör. Man torkar druvorna alltså och sen så jäser man inte ut vinet lika länge. Och för er som kollade på avsnittet jag gjorde om årets lussedrink, tror jag var 2021, så lät jag ju då PX Sherry möta saffran i en cocktail som jag gjorde en flip då. Just på grund av de här russintonerna som verkligen finns här i. För det här är ett vin som, ja men det är verkligen superkomplext. Det ska tilläggas och ganska sött. Därför är det inte ovanligt att man konsumerar PX-viner efter en måltid till exempel. Idag tänkte jag göra något helt annat. Jag tänkte använda det som grund i en cocktail. En PX Daiquiri där jag kommer att byta ut sockerlagen som är vanligt i en daiquiri mot PX Sherry istället för att få fortfarande ungefär samma sötma men en mycket liksom så här robustare, så här, ja men russindriven, lite nötig nästan karaktär till drinken som kommer passa väldigt bra till rommen som alltid är då basspriten egentligen i en daiquiri. Och vad som är viktigt att nämna här också är att sockerlag och PX Sherry är sällan, om ens någonsin, lika sött. Så det går inte att byta det rakt av, utan det handlar om att balansera lite grann. Men det kommer vi närmare in på när jag blandar upp drinken helt enkelt. Och det kommer ske exakt nu. Så den här drinken vill vi skaka. Använd en shaker. Jag har sagt det förut, jag säger det igen. Du kan alltid använda en syltburk eller en kaffemugg eller någonting annat om du inte har en shaker. Men den här drinken blir ju så mycket godare om den skakas. Och i shaken så häller jag ner 3 centiliter hårt lagrad rom. I det här fallet så använder jag Flora di Cagna, 12-årig rom, så den är verkligen, det är mycket smak här. Och den är 40-procentig, så den bidrar ju också med liksom en ganska stor alkoholkropp liksom till drinken, vilket hjälper till att lyfta andra smaker. Jag väljer att köra 3 centiliter just för att jag vill hålla nere måtterna på den här drinken. Jag vill att den ska vara riktigt krispig och iskall riktigt länge. Och jag har valt ett specifikt glas också som jag tycker passar in riktigt bra här, som inte tar riktigt lika mycket vätska. Så 3 centiliter rom istället för snarare 5 som jag hade använt i många andra fall. Jag tillsätter 2 centiliter av Pedro Ximénez nektar här. Och som alltid en daiquiri. Så vill jag ha den färskpressade limejuicen. Kör också 2 centiliter utav den. Så lika mycket PX Sherry som limejuice. För då får vi balans då. Och det här ska då självklart skakas med is så att det blir riktigt, riktigt kallt. Skaka tills du känner att shaken är iskall. Nästan att det är lite frost på utsidan. För då vet du att drinken är precis så där krispig och kall som du vill att en daiquiri ska vara. Och det var det här glaset som jag pratade om då. Rymmer ungefär 15 centiliter. Men jag tycker det är så snyggt till en daiquiri. Och då vill du liksom inte att det blir ytspänning här. För blir det det så blir det väldigt svårt att liksom mingla runt med den här drinken. Så där har vi lite mindre mått. Självklart anpassar du receptet efter de glasen du har tillgängliga också ska tilläggas. Och som garnityr, nästan alltid på den här typen av drinkar, så tycker jag om att fästa en liten limeklyfta på kanten. Så att gästen kan bestämma själv om man vill addera lite extra syra eller sådär till drinken. För det är ju väldigt olika det här med balans.
Och det här är ett bra sätt att göra det på. Sen så tycker jag att den gröna färgen kompletterar liksom den mörkbruna färgen på drinken här. Och det visuella är ju också ganska viktigt. Och här har vi den alltså, PX Daiquiri. Och sett till smaken här nu då, så det är ju fortfarande liksom DNA av en daiquiri. Så har rommen, limen. Men just det mötet mellan den här skarpa syran från limen och de här liksom mörka, russindrivna, liksom torkade fruktsmakerna då från PX:en. Det gör att drinken nästan uppfattas så att det blir liksom väldigt koladrivet nästan. Nästan lite kaffekaraktär på också. Det blir som någon slags hybrid då, skulle man kunna säga, mellan en typ en espresso martini och en daiquiri kanske. Jag vet inte. Men om ni testar där hemma så får ni jättegärna kommentera här under i kommentarsfältet. Och till hela det här avsnittet så finns ju såklart recept och värdefulla länkar också att få också under avsnittet här. Och tills vi ses nästa gång så vill jag önska dig och alla andra allt gott.